Hej! Jag skulle vilja ge en liten överblick över den information som du kan få från Wikimedia och dess API-er. Man kan säga att det finns tre olika huvuddepåer, eller projekt som vi kallar det, som man kan hämta information ifrån. Och det är Wikipedia, Wikidata och Wikimedia Commons. Det finns några till, men det här är de stora med mycket innehåll. Man kan komma åt de här på lite olika sätt, men jag tänkte börja med att berätta lite grann om API-erna. Och Wikipedia känner alla till, det är ett uppslagsverk och där kan du hitta information om det mesta. Och via API-erna så kan du till exempel få det första textstycket eller en noga utvald bild för det här ämnet. Men du kan också få en massa metainformation som länkar eller kategorier för ämnena eller om när artikeln senast redigerades eller hur stor den är och så vidare. Och det finns en API-sandlåda där man kan testa sig fram i hur det här API:et fungerar. Och det fungerar också samma på Wikidata och Wikimedia Commons, så att man kan använda den här sandlådan. Den är jättebra för att få en överblick och det är bra dokumenterat. Och du kan få ut format i ett gäng olika format, få ut information i ett gäng olika format. Default är JSON, men det finns en del andra. Och Wikidata, till skillnad från Wikipedia, är en semantisk databas med data om olika objekt. Och till exempel så kan du få ut vem som är statschef från ett land eller vem som har vilket år en bok gavs ut. Och det som är lite speciellt med Wikidata är att det är från grunden mångspråkigt, så du kan få ut det på en massa olika språk. Men också att det innehåller allt möjligt av olika slag. Förutom alla artiklar som finns på Wikipedia så finns det en massa annat också. Och det gör det möjligt att man kan hitta spännande och speciella samband som kan vara ganska roliga. Och för att göra sådana här frågor då räcker i dagsläget inte Wikidatas egna API till, utan då får man använda sig av ett annat verktyg som heter Wikidata Query, där man kan ställa olika frågor till gentemot här Wikidata för att få reda på informationen. Och sen sist så var det Wikimedia Commons som jag nämnde, och det är alltså mediedatabasen. Här finns det över 25 miljoner fritt licensierade mediafiler. Det är inte bara bilder utan även film och ljud och textfiler på olika, av olika sorter. Det här kan vara lite klurigare att hitta än att bara få den första bilden från en Wikipedia-artikel, just eftersom det är så mycket. Men det finns också mycket metinformation. Så det här var en snabb överblick vad som finns. Vi kommer finnas på plats. Jag kommer finnas på plats under hela helgen. Så det är bara att ställa frågor till oss på Wikimedia Sverige eller mejla till info@wikimedia.se eller twittra till oss på @wikimedia.se. Så lycka till!